Hej på er och välkommen tillbaka till kanalen. Nu är jag på väg ut i naturen och tänkte göra en film för er. Vi ska öppna 1, 2, 3 paket idag och så ska jag testa en ny produkt. Ja, det är det. Så häng med. Hej på er! Nu är jag ute i skogen. Så vi sätter väl igång med det vi ska göra. Eller hur? Så ser min koffert ut. Det är grejer för att kunna vara ute i sommaren. Och nu är det 3 grejer vi ska unboxa. Här är ett av paketen. Och jag ska ta fram det och de andra 2. Så där, nu har jag tagit fram mina paket och tänkte öppna upp dem. Jag har faktiskt glömt vad jag har beställt. Som sagt så jobbar jag ju ganska mycket nu. Så jag hinner som inte vara ute på samma sätt som jag varit tidigare. Så jag får passa på de helger jag är ledig att vara ute. Och göra film för er och testa nya produkter. Så det kan hända framöver ett tag att jag kommer bara lägga upp varannan vecka. För jag hinner inte göra film varje vecka tyvärr. Jag är ledig lördag, söndag. Och eftersom att filmerna ska upp på söndag så måste jag i så fall göra filmen på lördag. Och det blir lite för stressigt. Så då är det bättre att jag gör det en lördag. Och har söndagen på mig att redigera och fixa. Och så lägger jag ut den nästa söndag klockan 11.00. Så ni vet om det nu. Det kommer bli varannan vecka ett tag framöver. Så då har jag sagt det. Men nu ska vi öppna upp paket. Här har vi ett paket från Teknikproffset. Jag har helt glömt bort vad jag beställt. Så vi tar väl öppnar upp och kollar. Vi ser hur man öppnar det här paketet också. Då vädrar upp här. Och här kommer en kartong. Ja! Vet ni vad det är? Det är lite metallbit. Det här är för att hänga på dörrens låsning så man kan klättra upp på taket. Jag ska visa hur man gör. Jag ska bara sätta fast den här skumgummin först. Så där, då är vi bilen. Så jag öppnar upp här. Ursäkta mig röra, men det är arbetskläder. Det här är när jag har takboxen här uppe. Så kan jag behöva ta mig upp. Och istället för att ha stegen jag köpte på Biltema i Sverige som man sätter runt däcket, så har jag köpt den här. För den som man sätter på däcket kommer man för långt tillbaka. Och jag vill komma i mitten när jag ska hämta grejer. Så då köpte jag ett sånt här extra fotsteg med fönsterknackare. Om man behöver slå sönder fönstret av någon orsak. Det är en bra grej. Så vi kollar hur den funkar. Hoppar jag i den i dörrens lås. Och den går inte ens in där. Så det var ingen bra grej. Den var alldeles för liten. Jag kan inte ens få in den. Så det här blir retur. Det går inte ens. Men hade det gått så skulle den hänga där. Och ett extra stöd upp. Så
Det här var ingen bra produkt för min Volvo. Det blir retur på den här. Det var ju tråkigt att inte den där fotstödet passade. Men det stod ju made in China, så de kanske inte har rätta passformen för olika bilar där. Jag vet inte. Men retur på den blir det till teknikproffset. Då tar vi nästa paket. Det här är från Vildfors. Jag tror att det är mat. Så vi öppnar upp och kollar. Jag har köpt vildturmat. Renskavsgryta. Reindeer stew. Eller viltgryte på norska. Den har jag köpt. Det är mat. Sen har jag köpt en till mat. Och den var tung. Det är mjukkonserv. Det är ifrån Forestia. Vegan meatball with pasta. Den ser ut så där. Kartong, och här inne är förpacken igen. Så den ska vi pröva någon gång. Sen kommer det upp en handtags- eller locklyftare till min Dutch oven. Det är ju sakna. Ser ut så där. Sätter man den runt handtagskroken och lyfter av locket så man inte bränner sig. Det fanns större såna här, men jag tyckte att den mindre räcker gott och väl. För min Dutch oven är väldigt liten. Det är för en person. Och sen har jag även köpt refiller till min termosell. För jag har förlagt dem jag hade. Jag hittar inte igen dem. Det där var paket nummer 2. Så då tar vi det stora paketet och sen ska vi göra ett test av det också. Här har vi då det stora paketet. Och jag kan säga att det väger lite grann. Jag kan inte säga exakt hur många kilo nu, men jag ska tippa 1,5, 2 kanske. Jag är dålig på att uppskatta vikter. Men vi öppnar upp det. Kommer. Nu är det så här. Oj, nu välter jag hela bordet. Upp kommer. Ännu mer. Välpapp. Upp kommer en gasregulator, som ni ser. Det där var bara faktura underlag. Sen kommer en gasolspis. Ett gasolkök. Och det här är ett gasolkök med 2 plattor. Varför köper jag då det när jag har... Får jag se om jag får upp det. När jag har det här för en person. Jo. Det för en person kan jag ha när jag själv är ute i skogen. Om jag tältar och ha bilen med mig, kan jag ha mitt enmans gasolkök. Men när man är flera, när jag har barn med mig, kan det vara bra att ha för 2 plattor. Så jag tänkte vi ska sätta ihop det och prova att laga mat på det. Jag har nämligen en gasolpumla med mig. Så vi öppnar upp det här och ser först hur det ser ut. Det här är alltså ett gasolkök från Nakano. Heter det.
som ni ser, den här kanon. Och det är... Ja, på norska står det massa saker. Det är en piezotändare på det. Och det är en låda som är låsbar. Med uppfällbar vindskydd. Och där får jag en liten påse. Med en instruktionsbok. Hur man gör när man kopplar in gasregulatorn. Vi öppnar upp den här. Jag får mycket att städa upp sen. Så här ser den ut. Där sätter man på gasregulatorn och gasen. Handtag och bäraren i. Smidigt. Och där är framsidan. Där har du gasolpåslaget och mängden för platta 1. Och där har du för platta 2. Och här är piezotändaren. Och låser för att öppna upp den. Så vi öppnar. Ser ut så där. Och här har du vindskyddarna som man bara vickar upp. Och låser fast vindskyddet med locket. Så. Så jag ska koppla ihop den här och så ska vi göra lite check för att se hur den funkar. Det som var bra var ju faktiskt att det följer med en instruktion för hur man kopplar ihop slangen med klammer och regulator. Så jag ska försöka se om jag har någon verktyg i bilen. Det här kanske jag skulle ha gjort hemma istället, men nu är det som det är. Jag kan ju säga så här. Den här slangen kommer jag att byta ut. Och ni ser hur kort den är. Och den ska gå ner till gasoltuben. Så jag vill ha avstånd mellan gasoltuben och mitt kök. Så den här kommer jag senare byta ut till en längre slang. Så där. Nu har jag fått ihop slangen, inte helt, men jag dragit åt så det ska inte läcka ut några sol. Jag får åtgärda det som sagt när jag byter slang. För jag kommer inte använda den här så mycket innan jag har bytt slang. Och vi ska på med gasolregulatorn. Vi får se att den är stängd. Det var den. Så då skruvar vi på den på gasoltuben. Och som ni ser så blir det problem här. Den räcker inte riktigt. För att skruva på. Man måste vara väldigt nära. Det verkar inte ens stämma för att stoppa ner i gasolflaskan. Det här var inget bra, hörni. Det är fel fattning på regulatorn till gasoltuben. Jahopp. Det var inget bra. Ska se grejen jag har i fickan, vad det var för något. Nej, det var en sån där. Det blir ingen mat på den här idag, för jag måste som sagt byta fattningen i regulatorn. Av er kanske har någon aning om vad jag ska göra. För det står att man behövde köpa den här regulatorn till det här köket. Jag tar er hit och så visar hur det ser ut. Kanske ni kan hjälpa mig. Här har ni regulatorn och ska vi se om jag kan vända den. Den ser ut så där på undersidan. Och som ni ser så ser flaskan ut så där.
Så då är frågan... Jag får inte upp den. Vad är det för fel? Can somebody help me? Som sagt så är den här mindre än hålet. Jag får alltså inte på den. Så, help me! Ja, det var ju synd att jag inte fick igång gasolköket för att regulatorn inte passar i gasoltuben. Jag måste ta och kolla upp det om inte ni har svar vad som kan vara fel. Men jag kan inte heller använda det andra gasolköket för att göra mat idag. För jag tog ju bara ut det för att visa hur det såg ut. Men jag har grejer. Lugn och fin. Oroa dig inte. Här har jag mitt tredjedeliga spritkök. Så spritkök. Nu är jag full. Mitt gasolkök. Så jag ska laga mat på det. Som sagt, här ska ingen bli utan mat bara för att grejerna inte fungerar. Men man litar ju på att de man köper av skriver rätt i sina beskrivningar. Men tydligen var det inte så den här gången med den där gasolspisen. Eller så är det så att min gasolpumla är för gammal. För jag fick höra att den modellen finns inte längre. Det är raritet. Men jag har fått den av min pappa och det är 1 kilo kvar i den. Så jag tänkte jag skulle kunna använda upp den med att laga mat på mitt nya gasolkök. Kök, gasolkök. Men det gick inte. Så då får vi använda gasolkök mini. Ni ser så har vi fortfarande ganska mycket snö kvar i våra skogar i Norrbotten. Jag har ätit klart. Jag har packat ihop och tänker nu bege mig hemåt. För det börjar blåsa mer och det är kalla vindar. Så en jacka och t-shirt värmer inte så mycket när vindarna kommer. Så här kan det gå. Man bör testa grejerna innan man får ut. För om än jag unboxar paketen så ser ni att det säger ju inte att de fungerar. Och nu var det ju 2 paket av 3 som inte fungerade. 1 retur och det andra kanske ni kan hjälpa mig med, eller att jag får till någon som har lite mer kunskap än vad jag har. Mycket kan jag, men sånt där kan jag absolut inte någonting om. Så jag tackar för att ni har valt att titta idag och så ses vi om 2 veckor igen. Ha det bäst så länge. Hej då!